allihopa och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag är det en väldigt, väldigt speciell dag. Jag och min älskade pojkvän Oscar, vi ska åka upp till Stockholm och kolla på Swedish House Mafia. Det är fredag den 3 maj idag, klockan är 1 ungefär. Och vi ska åka upp dit nu. Mina föräldrar ska följa med, de ska inte på konserter men de ska följa med och typ hänga i Stockholm ikväll. Vi ska sova över på hotell och så åker vi hem imorgon, så jag tänker att det här blir en 2 dagars vlogg. Men syftet är ju att filma Swedish House Mafia. Och jag tänkte inte att jag skulle vlogga den här dagen idag, för det här är faktiskt en födelsedagspresent till Oscar ifrån mig. För det här är en dröm som han har haft väldigt länge att se på en sån här spelning. Och Swedish House Mafia är ju typ det sjukaste, att de liksom har gått ihop igen. Och jag hoppas att de kommer göra något riktigt sjukt ikväll, för jag har inte kollat någonting från konserten igår som var. Jag är så jäkla taggad och jag har typ suttit och gråtit nu, för jag har bara tänkt på hur glad Oscar kommer vara ikväll. Och jag med dessutom, alltså det här är en väldigt, väldigt stor dag för mig. Och jag kanske överdriver lite nu, men alltså jag är bara så lycklig att jag får hjälpa Oscar att liksom uppfylla hans drömmar typ. Han gör ju egen musik och jag vet att det här betyder så otroligt, otroligt mycket för honom. Det känns väldigt bra att jag får vara med och göra någonting åt saken och hjälpa honom att få se dem live och så. Men vi ska åka snart om typ 20 minuter och jag är inte klar, jag är inte ens bestämt vad jag ska ha på mig. Stressens mamma, jag har haft hela morgonen på mig, men jag har verkligen inte kunnat komma på vad jag ska ha ikväll. För jag vill ju fota idag på något fint ställe. Men hur som helst, nu ska jag gå in och välja outfit, packa ner det sista i min resväska. Sen åker vi och hämtar Oscar och far mot Stockholm. About to leave, already packing, come with me. Hör du? Ja, hon har suttit av en smurf. Vi har kommit så långt som, vart är vi? Lincoln. Vart är vi? Men vi är typ i Arboga eller något sånt där. Var fan är vi? Ja, vi är i Arboga. Vi är i alla fall i Arboga. Mamma och pappa är inne och köper kaffe. Och vi stannar förut på Coop och köpte en massa av mina favoritgodisar. Jag äter dem för mycket, det är helt sjukt. Shoutout till Fizzy Bubble-sugisar. Har ni inte smakat de här? Så det är fucking godaste som finns. Är du taggad? Som fan! Var det en bra present? Världens bästa present. Ja, ja. Nu ska vi åka vidare. Jag ska göra en jävla valkompass, för vi är ju val i skolan. EU-val. Vi ska åka vidare. Vi ses i Stockholm. Vi är framme i Stockholm nu. Klockan är typ snart insläpp. Klockan är 5 typ. Och här är Globen bakom oss. Jävlar, den var så stor att den inte fick plats. Vi ska i alla fall sätta oss och käka nu. Vi får ju gå in snart. Men jag tror att vi går in nu. Eller? Ja. Och sen så, ja, jag vet inte fan hur vi ska göra alltså. Vi hittar ett ställe. Vi käkar på sushi-rullen. Jag tog 10 bitar med lax och avokado. Och du tog någon 10 bitars blandning där. Vänta, alltså fan. Det där var typ det konstigaste jag sett. Oh, fan. Ah, ja. Vi delar på en vatten också. Klockan är 15:15. Så att om en kvart får vi gå in. Jag tyckte det var jätteroligt. Är du taggad? Är du nervös? Det är jag. Varför? Jag vet inte. Bara. Du har ingen att leverera. Nej. Äntligen är vi inne. Vi stod i kö. Alltså vi stod i typ i alla fall en halvtimme. Alltså de släppte inte in rätt tid, utan det dröjde en halvtimme. Men nu är vi inne i alla fall. Vi ska in på B1 ska vi in och sitta. Vi vet fortfarande inte vart vi sitter. Jag har glömt vart jag köpte platser. Alltså jag har glömt om jag köpte. Vi vet att vi sitter längst, liksom, bak, längst bort ifrån scenen. Rakt fram. Men vi vet inte om vi sitter högst upp eller högst ner. Högst ner kanske man inte säger. Längst ner. Jag ska köpa typ popcorn eller någonting sen. Men jag vet inte. Jag vill göra innan förbandet börjar, tänker jag. Men vill inte du ha någonting från sorren? Vi är inne nu. Alltså, vad är det för musik? Men alltså, ni ska få se. Det ser mycket ljusare ut än vad det är faktiskt på kameran. Men alltså, det här är så jävla sjukt. Här sitter vi. Alltså, det är så jävla stort. Ni ser, det inte en enda fläck här inne typ. Det är lite som några som står på ståplatserna. Men alltså, det här är ju
Vi kommer se allt. Ja. Är du nöjd? Så fan. Tack. Förbandet börjar ju om en timme. Frågan är om man ska tro på det. Jag tror inte på det riktigt, för att det drar alltid över, men ja, vi sitter väl här en stund och sen går vi och köper typ, jag vill köpa popcorn eller något sånt här, något att sitta och snäga på. Vi har köpt popcorn och en dricka. Vad köpte du? Kan du visa? Marie. Jag vill ha den. Jag vill ha den. Coco. Oskar laddar sin mobil. Klockan är... Vad är klockan? Hon är 8:15 och konserten börjar om 1 timme och 45 minuter. Men det är förband och grejer nu, men det var bajs. Alltså det är ingen bra förband än så länge. Så vi står här och ska ladda sin mobil lite grann och rör på oss, för vi är suttit still ett tag nu. Slut. Vi har gått och det har varit kallt. Vi bor i värsta spökhotellet. Kolla här, utsikten. Oj, älskling, jag ser en naken man. Oj, oh fan. Herregud, älskade du. Så här skulle vi sova i natt. Och fy fan, alltså det här är så läskigt. Vi bor på, vad heter det, August Strindbergs hotellet. Eller något. Oh, alltså vi har haft det så kul. Och jag filmar så mycket som möjligt. Alltså jag har inte filmat alla låtar och så, såklart. För jag vill liksom uppleva det. Och om det är lite så här svajigt och sånt där, så är det för att jag kollade inte i kameran när jag filmade. Så jag fann ingen aning om hur jag filmade och fokus och allt sånt. Men nu ska vi lägga oss. Klockan är typ så här 1:30 eller 2 eller något. Åh, jag är så jävla trött. Men vi ses imorgon. Godnatt. Day 2. God morgon på er. Det är dagen efter. Det är lördag 4 maj idag. Jag ser helt galen ut. Jag står i liksom världens sämsta badrumsljus och sminkar mig. Vi ska åka hem idag. Jag vet inte, mamma och pappa ska till någon trädgård. Jag har fan ingen aning. Så vi hänkar väl dit. Alltså det är inte så roligt idag, men jag tänker att jag gör en liten så här 2-dagars vlogg ändå. Jag ska i alla fall sminka klart mig lite grann nu. Nu har vi fixat klart oss. Klockan är 10:15 och vi
Håller på att packa det sista och ska checka ut. Jag vet inte riktigt vart vi ska, men ni får väl hänga med. Outfit för idag. Jag har svarta byxor från Dr. Denim. Och sen så har jag den här leopardtröjan ifrån Chiquelle. Och sen en jacka ifrån Junkyard. Och lite smycken. Ja, jag vet inte. Alltså det här kan bli lite kallt. För det är fan kallt ute nu. Men jag har en tröja om jag skulle vilja byta. En stickad tröja. Är du klar? Mm. Good. Kolla här vad mysigt det är. Inne här uppe bodde vi typ längst upp. Men det var faktiskt jättemysigt här. Inne bara så här. Vart bor vi? I Vasastan. Tegnérgatan eller något. Vi har kommit till den här trädgården nu som... Vad heter den? Zeta? Zetas eller någonting. Alltså det är bara massa blommor och sånt där här. Så det är ju ingenting roligt att se, men... Ja, mamma skulle väl ha något träd eller något sånt. Ja, men det var ganska fint i alla fall. Här. Vi är i Södertälje nu. Vart den nu ligger utanför Stockholm i alla fall. Vi har varit och käkat. Och nu ska jag testa lite snygga skjortor som jag hittade på H&M. Asnice. Vi ska åka hem sen. Men jag ska bara prova, för jag skulle köpa strumpor. Såna. Och sen så hittade jag de här. Så jag ska liksom prova dem nu. För de var... Fett snygga. Får vi se om jag köper någonting. I sådana fall visar jag det när vi kommer hem. Men nu ska jag prova kläder. Äntligen har vi kommit hem ifrån Stockholm. Jag bytte bara om byxorna för jag orkade inte ha jeans på. Men jag håller på att packa upp. Jag ville bara visa tröjan som jag köpte på H&M. Ifall, för jag antar att ni kommer undra. Så här. En skjorta. Alltså den var jättefin i... snake-material, men jag tyckte att den var alltså tunn, så man kan ha den nu till våren, sommaren. Och den var jäkligt alltså, den här i sommar kan man ha typ över ett linne bara, ifall man vill ha det, alltså nu kan man kan ha det som en skjorta så här, men man kan liksom öppna upp den och ha den som en alltså tröja typ över ett linne typ på sommaren. Så jag tyckte den var asbra, så den ska jag hänga upp här nu. Jag ska plugga lite nu. Och sen så ska jag redigera den här vloggen. Jag vet inte vad Oskar gör. Han sover. Ja, nu ska vi... Eller, jag ska bara packa upp mitt. Och sen ska vi gå ut och plugga. Kul.